Ja, ska vi börja med skadeläget? Mm. Hur det känns? Nej, men det känns bra. Som sagt, så förra veckan så fick jag en liten smäll och ja, en liten skada. Jag missade matchen i helgen med mitt klubblag och kom hit och ja, vi gjorde tester helt enkelt och det känns bra och varit väldigt positiva. Och det har ändå varit hög belastning på träningarna 3 dagar i rad och jag har inte märkt någon reaktion och inte känt någonting alls. Så jag är positiv och jag är glad. Det har ju varit en del skavanker bland just ytterbackarna. Du kommer in skadad, Lustig har rehabiliterat och inte tränat. Martin Olsson klev av träningen igår och Emil Kraft fick behandling idag. Vad är det som händer? Nej, men jag undrar också vad som händer just ytterbackarna i den här samlingen. Men som sagt så tror jag det är ganska, det är små grejer. Jag menar, Martin tränar idag och jag har tränat och Kraft lär ju träna imorgon. Men underligt att det är just vi som har fått smällarna. Men sånt som händer ibland, men bara inte allvarligt så att man kan vara med på att alla är tillgängliga, så är det inga problem. Nu är det en viktig samling, det är nu det ska avgöras. 2 matcher kvar i gruppen, märker man av det på vilket sätt då? Ja, men man känner det, man vet ju att det är den sista samlingen där man, efter det så får man se vad som kommer hända efter, utan man vet att det kommer avgöras nu, vad som komma skall. Och sen ser man ju bara när det är sålt 50 000 mot Luxemburg på hemmaplan, då känner man att hela Sverige känner så också. Många av fansen känner att man vill vara med här på den här resan till VM och jag hoppas att vi kan leva upp till det. Och det är ju målet liksom, så att vi hoppas att vi kan leva upp till det. Är inte det lite sjukt ändå? För ett år sedan då hade det varit drygt 21 000 pers här mot Bulgarien och nu säljer ni ut mot Luxemburg. Nej, men det är helt fantastiskt. Det är det här man spelar för, att komma hem till Sverige, komma hem till Stockholm och spela inför ett fullsatt fans. Det finns inget bättre. Mot Frankrike var det väl nästan fullt. Och då få vara med och uppleva de här matcherna, det är fantastiskt. Och som inte många får vara med om, och det gäller att ta vara på chansen. Men slutligen, hur går det med tyskan? Tyskan är okej, jag förstår ganska mycket. Men som sagt så är det ganska mycket engelska på anläggningen, vilket gör att min tyska inte prövas lika mycket och man blir lite bekväm. Men jag jobbar på den och sakta men säkert så blir det bättre. Jag hörde om en liten incident här någon match. Vad var det som hände? Nej, men det var en träningsmatch och det kommer en forward som dyker upp bakom mig på en lång boll. Och jag ser upp och nickar, men han säger Leo. Och då tänker jag liksom att, ja men fan, tror han att jag heter Leo liksom? Så jag går ju upp och nickar den och så kollar jag bak. Då ser jag att han var helt fri. Och så bänken skrattar liksom. Och han bara, fan jag sa Leo. Jag bara, Leo, vad betyder det? Du får prata engelska. Men tydligen betyder det liksom att, ja, det är hans boll. Ser någon Leo, då är det liksom, då ska man akta sig och så ska han ta bollen. Men jag trodde bara att han trodde att jag hette Leo, men så var det inte. Så man såg lite fånig ut där, men det var en rolig upplevelse. Så nu vet jag att när någon säger Leo så akta dig och låt den andra ta bollen. Det är inte dig de menar alltså? Nej, han visste ju mitt namn, men jag var väldigt ny i klubben så jag hade ingen aning. Men det var jäkligt kul. Ja, det är bra. Får nöta på då? Ja, jag får nöta på. Nu kan jag det i alla fall. Ja, det är bra. Härligt. Lycka till. Ja, tack.